Mats Lohs tränare i Malmö Reds, ni slår AIK i träningsmatch i Kallinge. Vad ser du för positivt med detta? Ja, att vi vinner den seger. Syndes väl lite att vi tycker det var länge sedan vi spelade en tävlingsmatch. Och tog lite tid när vi kom in. Tycker vi ändå att vi reder ut första perioden okej. Sen tycker jag vi har chansen att ta över matchen där när vi gör 1-0. Tar en onödig utvisning. Vi gör 1-1. Vi hamnar underläge 2-1 i andra perioden där. Och då tyckte jag det var lite stirrigt och lite slafsigt. Kasta puckar hit och dit och vi gjorde inte det vi skulle. I tredje så känns det som att AIK inte orkar spela det tempo som vi satt upp här i två perioder. Då, så att där tog vi över helt och hållet. Mm. Ni gör med 4-2, Tony Romani gör två mål. Colin Stewart, nyförvärvet, gör debut. Och ser väl ganska okej ut, rejäl va? Ja, men det är det som jag sagt innan med Colin. Att det finns mycket, han behöver ha lite matchtempo. Han ligger lite efter med träningen och allting här. Så det finns mer att ta av han, och för det ser man. Att det finns mycket hockey, han är van, han vet vad han ska göra på isen. Mm. Sen är det kul att Romano får göra två, han hade väl snudd på tättryck där också tycker jag. Robin Dase, inlånare från Panthers, får göra jättemål också. Ja, riktigt kul att se Dase. Bra fart, kraftfull och bra skott där. Och det var roligt att se han tog för sig.